Mattias Strandvall, väldigt, väldigt arg efter vad som hände i din sprintkvart här. Vad är din syn? Vad hände? Jag glider upp ursuget och liksom får en så kallad slingshot och ser att båda norrmännen går om Edin eller försöker gå på yttersida och högersida. Så då ser jag chansen att gå in och Edin märker ju att han försöker helt rätt liksom stänga in mig så länge han är liksom framför mig. Men sen när jag glider upp och står på en sida mellan Edin och banmarkeringen liksom så... och glida förbi på grund av att jag hårdare fart bakifrån. Så liksom, tycker jag, då känner jag liksom i midjan när han tar i mig och rycker bakåt. Och det är ju det som orsakar då kraschen, att vi liksom stannar upp lite när han drar i mig. För mig så är det liksom rött kort och diskvalisering. Är det du som blir diskad? Jag som blir diskad? Men det tror jag inte. Ja, de sa det, gör det. Men då ska jag se vad de har att säga. Liksom, kanske jag fick ett guld, jag har ett guldkort under. Under, så det är kanske guldkort okej, men att Edin ska diskas direkt. Edin sa att du gav honom en armbåge i ansiktet. Nej, men för att han rycker mig bakåt, vet du, så vad ska jag göra? Liksom, jag försöker slita mig loss. Jag såg sen när ni möttes här i mixarzonen, gick det förbi honom och gjorde ett sånt här täcket mot huvudet. Det såg inte så vackert ut. Nej, men alltså, jag tycker liksom det är självmord, för att både han och jag skulle ha kunnat gå vidare. Vi var 1-2 där, eller in i kurvan. Och jag menar, det är liksom lika bra. Varför? Jag förstår mig inte. Jag tycker det är liksom bara, Som du ser så var han som gjorde helt fel. Nej, alltså, så länge han var före mig, men när han försökte täcka först ut norrmännen på höger sida och jag fick min lucka och så kommer han köra rakt in i mig och när jag glider ända förbi så rycker han tillbaks mig. Så det tycker jag är fel och det är liksom därför jag är arg på honom. För att, Vad var det du skrek åt honom där efteråt? Ja, det handlar någonting om att en nybörjare och skitunge och så vidare, men att det var kanske lite fulare ord. Men... Okay. Ska du prata något mer med han? Känner du att ni har något att reda ut? Det hjälper inte. Det är liksom the heat of the moment när man är där på banan förstås. Inte har jag någonting emot han som person. Jag tycker det bara var liksom... I situationen så blir det så.